Skovski på scenen den här veckan alltså. Vad härligt! Ja, den där var ju med Melodifestivalen. Ja, precis. Den där låten, Why Start a Fire. Ja. Och sen var det många som väntade sig att det skulle följas upp snabbt med platta. Men så blev det inte riktigt. Nej, jag varnade väl lite grann för det att jag hade ju inte skrivit färdigt mina låtar inför en platta. Jag kände att jag ville också med noggrannhet välja ut mina samarbetspartner till nästa skiva. Så jag hade inte riktigt planerat så mycket. Så Melodifestivalen kom in som en liten joker där. Men jag var väldigt nyfiken på arrangemanget. Och även att få göra musiken också visuellt. Det är inte så ofta man får göra det. Så där TV att verkligen få gå hela vägen ut. Så det var en jätterolig resa. Och Karolina följde med på det också. Så att vi stöttade och peppade varandra under den resan. Men det har ju dröjt ett bra tag nu till den här uppföljande plattan kommer. Den kommer ju nu här den här hösten. Ja, så ett och ett halvt år sedan. Ja. Hur har den resan varit? Jag sa att det har varit en lång väg. Jo, precis. Jag tror jag gjorde ganska mycket 2012 där. Och jag var ju med i Melodifestivalen. Vi åkte ut och turnerade direkt på. Sen åkte jag på en väldigt stark en resa som påverkade mig väldigt starkt till Afrika och också till Ghana. Där jag var i 2 veckor och fick besöka olika barnhem och också samla in faddrar då för SOS Barnbyar. Och
Sen skulle jag hem till det och sen skulle man direkt in i studion och skriva. Och så skrev jag också samtidigt under sommaren på turné, så skrev jag låtar. Och jag tror att sen när jag kom till julen där 2012, då var jag ganska slut och kände att jag hade bara gått på hela tiden utan att hunnit egentligen bearbeta att jag hade varit med om under det året. Så att då var jag rätt... Det blev för mycket. Jag var rätt slut. Ja. Men sen var det två herrar från Deportees som fick suga tillbaka, kan man säga så. Nej, men det var så fint. Jag hade verkligen velat jobba med dem under lång tid, så jag har knackat på deras axel under många år. Och när man har karriär själv så där så, som de har, så är det ju som... Det ska ju funka rent tidsmässigt sett också, att man inte stör en planering som de har heller. Och det funkade jättebra just då, så vi bestämde att vi skulle gå in i studio på riktigt då efter julen där. Och det var väldigt skönt att jobba med dem, för Peder är också sångare och Anders musiker, så att vi verkligen kunde jobba ihop jättebra i studion, kompletterade varandra. Peder och Anders Stenberg. Exakt. Bröder. Jajamän, bröder. Två systrar har vi här. Två systrar. Ja, och sen i mitt band har jag också två brödrapar, så det är verkligen familjär stämning. Kom fram här, Karo. Du måste bara vara med på ett litet hörn här också. Hur pass sammanvävda är ni två, så att säga, musikaliskt? Ja, men sjukt. Sjukt samman. Nej, men vi har ju som egentligen från början... Vi började spela tillsammans när jag var 10. Jag hade en duo som hette Honung Konung som jag jobbade med i 11 år och var ute och spelade hur mycket som helst. För det fanns kanske inte så många som gjorde våra grejer med två gitarrer och två sång och unga tjejer dessutom. Så det blev ju en jädra hype där i Västerbotten. Så vi var ute och spelade sjukt mycket. För det första är man syskon, man har vuxit upp tillsammans och sen så har man ju som samma musikaliska historia med vad har vi lyssnat på hemma. Liksom. Så vi tänker ju väldigt lika. Ja, det är sjukt roligt när man, för nu har vi som pausat i ganska många år och så sen så har vi liksom plockat upp det sen Melodifestivalen och det är ju magi. Jag får ju chills när vi spelar. Vad skulle du säga, Lisa? Hur känns det att göra de här grejerna tillsammans? Ja, men det är fantastiskt kul för att vi har ju, ja, Karolina har ju valt att jobba med sin musik och även radio en hel del. Så jag tycker att vi har ju som utvecklats på våra håll och det var väldigt kul att få föra samman våra tankar och vårt sätt att musicera på nu. Så det känns ju väldigt tryggt när man behöver kasta en blick på varandra så vet man okej, vi ska kapa slutet med två takter. Man behöver inte liksom prata om det så mycket, det är skönt. Ni ska få göra mer för oss här nu, Wild Winds kommer. Tack så mycket. Tack. Så länge och gå bort till Sångviken igen, Lisa Miskovsky. Lisa och Karo Miskovsky på scenen, en stor applåd.